När ni knyter skridskorna tillsammans två och två är det viktigt att den personen som hjälper till håller sin tumme fast på det snörparet som den som knyter skridskorna precis har avslutat. Var noga med att trycka till med tummen så att snörena hålls på plats. När ni har fått till snörena och om de är lite för långa, se till att ta dem ett varv runt din vrist och knyt till. När du sätter på dig skydden, börja bakifrån, gå fram och tryck till. Samma sak gäller den andra typen av skydd. Börja bakifrån, sätt i skenan i skyddet och tryck till. När du tar av dig skridskorna, var noga med att snöra upp så att skridskon blir mer och mer lös för varje drag. Därefter så tar du tag i plösen, vrider fram och tar av dig skridskon. Efter att du har åkt skridskor är det nog att du torkar av skenan med en handduk. Detta gör du för att den ska vara fri från vatten och snö. Har du inte en handduk så funkar det lika bra med lite papper.